Vi har kommit till steget efter att lära sig att lösa en ekvation. Det som är speciellt med ekvationer är att man kan alltid kontrollera ifall man har gjort rätt. Och det är det vi ska kolla på nu. Det kallas för att man prövar sin lösning. Och jag har tagit ett exempel från boken här. Det är sidan 83, uppgift 30b. Uppgiften står 6x minus 12 är lika med 54. Jag har skrivit om den här nere och lämnat lite plats här för att kunna göra någonting i ekvationen. Och det som jag vill göra nu då, det är att jag vill först bli av med de siffrorna som står förutom x. Jag har ju 6x där, men sen har jag också minus 12. Och jag riktar in mig på dem där, minus 12, de vill jag bli av med. Och för att bli av med minus 12 så gör jag så att jag lägger till 12, jag adderar 12. Och som tidigare har vi lärt oss att vänster sida om likhetstecknet här kallar vi för vänsterled. Om jag lägger till 12 i vänsterled så måste jag göra samma sak i högerled, alltså lägga till 12 där också då. Det jag får kvar nu är 6x blir kvar i vänsterled och i högerled får jag 54 plus 12, vilket då är 66. Nu har jag 6 gånger x är lika med 66, och för att få reda på vad 1x är värt då så får jag dividera med 6 här, lika många som jag har x då. Och det gör jag i båda leden, både vänsterled och högerled. 6x delat på 6, det blir 1x kvar. Och 66 delat på 6, ja, det blir 11. Så jag har kommit fram till att ekvationens lösning är 11. Och nu i steg 2 då så ska jag pröva min lösning. Och då får jag gå tillbaka till det som stod i uppgiften från början. 6x minus 12 är lika med 54. Då är det helt enkelt x-värdet jag ska byta ut mot min lösning som var 11. Så jag skriver nu då 6 gånger x-värdet som var 11 minus 12. Om jag räknar ut det då, 6 gånger 11 är 66 och så minus 12, ja, det blir 54. Nu har jag prövat min lösning och ser att den stämmer.